Mano, tá? Varsågod. Ja, varsågod att gå ut, menar jag. Fan, så mycket grejer att hålla i. Kom! Är det kallt för dig? Duktig tjej. Här. Bra, hitåt. Duktig. Och så far vi. Oh. Kanske. Tack, tack. Bra, backa. Backa. Akrobat. Snurra. Varsågod. Åh, vad du är duktig. Tack. Åh, varsågod. Var är bollen? Hon slår bort bollen. Ovanligt. Åh, vad du är duktig! Jag går på lek. Happelek. Ja, jag går ju inte där. Kan ju inte gå här heller. Kalle! Vad gör du? Kom hit! Jag kunde! Är du smart eller är du osmart? Jag kunde! Hon är smart. Åh, vad du är duktig! Kom! Åh, vad duktig tjej! Varsågod. Gå och pinka. Duktig tjej.
Då går vi inåt. Är vi färdiga för idag? Är vi färdiga för idag?